Hej fotbollsdrömmar! Jag och min kompis Alva spelar i Brommapojkarnas BK 03-lag. Vi skulle vilja träffa Joel Kviberg och få lite tips om vad som krävs för att bli elitspelare. Hälsningar Astrid och Alva. Alva är verkligen en jättebra fotbollsspelare som styr och ställer hela laget. Astrid är verkligen, hon peppar laget även om vi så här ligger under eller om vi leder. Hon kämpar och hon ger aldrig upp. Hej! Hej! Astrid. Joel. Alva. Joel, trevligt. Hur känns det att spela inför så mycket folk? Blir du aldrig nervös? Jag är sällan nervös under matcherna. Alltså jag gillar att spela inför mycket folk. Det triggar mig och jag gör ofta bra matcher inför mycket folk. Hur mycket spelade du fotboll när du var i vår ålder? Hade du några tankar på att liksom bli fotbollsspelare då? Ja, gud ja. Det hade jag. Det var min dröm då. Jag spelade mycket fotboll. Mitt tips egentligen handlar väl kanske inte så mycket om vad man gör på planen utan mer att suga åt sig och faktiskt lära sig varje dag. Jag fyller 25 i år men jag lär mig fortfarande varje dag. Varje gång jag går till träningen så har jag en ny möjlighet att lära mig mer. Jag tänkte att vi ser till så ni får käka någonting innan ni är träning och sen drar vi dit. Ja, jättebra. Är ni duktiga i skolan? Ja. Ja. Det skulle jag säga. Ja. Jag tog inte vara på skolan så som jag kanske skulle ha gjort. Och det får jag äta upp idag. Om du skulle ta något snabbt? Jag skulle väl ha tagit en typ så här nötmix av något slag. Det här var inte helt enkelt. Nej. Jag ska nog ta någon sån här skummig proteinbar tror jag. Här är det full rulla alltså. Dagen har varit bra. Bra frågor. Det kändes som de hade tänkt igenom frågorna. Och jag hoppas att jag kunde ge dem någorlunda svar i alla fall. Jag tycker dagen har varit jätterolig. Mm. Den har varit lärorik. Joel var jättetrevlig. Ja, det var han verkligen. Och han typ lätt att prata med och så. Hej då! Jättekul att säga. Hej då! Stort lycka till hörni! Tack!